undrar ni förstås vem den tredje mannen var som gjorde slut på sina 100 miljoner ord. Jo, det ska jag säga er. Det var allt en politiker det. Han la ut texten och svängde sig och for ut i anklagelser och småljög och domderade så till den milda grad att innan han ens var 50 år gammal hade det ringt i hans öron 99 gånger. Och nu stundade det till val. Och den här politikern satt kring ett bord i sällskap med 6 politiska motståndare och en radiochef. För nu skulle det minsann bli tv-debatt. Den här politikern jag talar om tittade stint in i kameran och sa på sin noggrant uppmätta tid 11 563 ord, varav vi på måfå kan plocka ut trygghet, alla, folkpension, ni ljuger, levnadsstandard, sammansvärjning, väljarna vill veta. Folkpension, dumheter, planering, 1956, fonderna, vanliga människor, låglönegrupper, förtroende, folkpension. När det var dags för slutappell ringde det små korta signaler i den här politikerns öron. Då blev han så paff. Så han sa till folket alldeles spontant: jag har pratat så mycket strunt hela tiden så att jag tror att jag håller käften. Och tack vare denna slutappell blev den här politikern vald till statsminister och regerade sedan i många, många år. Eftersom han inte längre kunde ägna en massa tid åt att prata om kull väljarna, så hade han istället hela dagarna på sig att tänka lite grann och uträtta en massa saker. Så han blev den bästa statsminister som detta land någonsin haft, som det stod i partiets årsbok. Och är han inte död, så regerar han väl än. Tack så mycket. Tack så mycket, Maria Antonio, för att du har bidragit och gett hela den här konferensen ett alldeles eget läslyft. Och jag ska i alla fall åka hem och leta igenom min bokhylla vilka böcker av Tage Danielsson som står där och samlar damm sedan ett antal årtionden tillbaks. Och plocka fram dem igen. Välkommen på scen, Anders Flodström, och under tiden som du plockar in din dator så kan jag ju berätta lite grann vem du är. Och skulle jag berätta hela ditt CV med vad du tidigare har gjort och så skulle den ordranson som jag har tilldelats säkerligen ta slut. Men jag kan ju i alla fall säga att det som är viktigt kanske i det här sammanhanget är att du är professor i fysik och att du är ordförande i dataföreningen, för att nämna något. Jag visste inte om man kunde kalla dig Flodis, va? Tills jag upptäckte att det är din officiella mejladress till KTH. Flodis@kth.se. Då tänkte jag att då kanske inte det är så farligt ändå. Vi förutsätter att tekniken är dig nådig. Däremot ser jag inte att du är riggad med någon mikrofon. Det fattas en mikrofonriggning här på Anders. Och de kommer springande, våra fantastiska tekniker, i en väldig fart med detta. Vi inväntar dem stilla och lugnt. Ja, nej, vi kan väl ta, alltså det här flodis@kth.se, det kommer att stå på min gravsten också. Det kommer att vara några färre megabit vid det tillfället kanske. Men, de sätter på den där uppe så det är lugnt. Ja. En där. Men det var faktiskt en nödvändighet en gång i tiden. Mitt första jobb var
på ett ställe som heter Xerox Park i Palo Alto, USA. Stället är känt som en plantskola för det som en gång senare blev Silicon Valley. Och när jag steg in där i dörren och skulle säga mitt namn i receptionen första gången, så sa jag då Anders Fladström. Och nästa dag när jag kom in så såg jag att det stod Andy Flood. Så det blev lite förenklat och då blev det Flodis. Jag tänkte prata lite grann kring framtidens lärande. Jag tänker göra det från något slags omvärldsanalysperspektiv och hoppas kanske att kunna oroa eller ge en del insikter. Jag kommer att vara till stora delar jämfört med vad jag har sett när jag gått runt här och vad som görs en tråkmåns i det här sammanhanget. Men vi får se. Man berör sig av mycket när det gäller utbildning och man ser på det på saker och ting som händer med andra ögon. Och en av de saker som berör mig mest när jag nu jobbar i så att säga ett Europauppdrag, det är att se den arbetslöshet som finns bland ungdomar i de sydeuropeiska länderna. Och man undrar då, här finns det sådana som har, alltså det är 50%, och många av de här 50% är högutbildade. Och då börjar man naturligtvis undra, varför finns det inte jobb till de här högutbildade? Vad har de gjort för fel? Är det fel på utbildningen? Är det fel på arbetsmarknaden? Är det fel på dem personligen? Jag tänker komma tillbaka till det så småningom när jag pratar kring jobben. Det här är min bild av den här världen vi lever i. Men jag skulle vilja fokusera på någonting som jag kallar att vi blir mer blended. Jag upplever att den diskussion vi hade för ett tag sedan, att ändra lever vi i en fysisk värld eller också så lever vi i en cybervärld. Och de som levde i cybervärld varit av ett visst slag och de som levde i den fysiska världen var av ett annat slag i det. Idag så finns det väl ingenting som vi inte gör som är blended i det här sammanhanget. Vi rör oss mellan de här två världarna och använder oss av fördelar och nackdelar. Jag menar, jag bara tittar på utbildningssidan så är det ju lite fascinerat med det här begreppet flipped education. Hade någon sagt för länge sedan att jo, men du får se föreläsningen och titta på den och förstå den innan du går till föreläsningen och då får du göra någonting annat. Hade någon sagt att jo, men när du ska köpa den här produkten så kan du gå in i cybervärld och så kan du skriva ut den på en 3D-printer hemma. Och sen kan du modifiera den till du tycker att den blir ungefär som du vill ha den. Och så skickar du tillbaka den. Och sen så kommer den när du har fått bestämt hur den ska se ut och hur den ska fungera. Att pendla mellan de här två världarna och utnyttja möjligheterna i båda är något alldeles fantastiskt fascinerande. Och när man ser då de här ungdomarna som gör det här med datorn och verkligen pendlar i de här två världarna, så förstår man vilken, ska vi säga, skills det är frågan om, vilka färdigheter att kunna göra det där och vad mycket de köper dem. Och då förstår man också att skolan på något sätt har blivit rört sig från att vara en kunskapsskola till att vara en kompetensskola. Det är lika viktigt att man kan få kompetensen, att man lär sig använda kunskapen i de här sammanhangen oavsett var man hämtar den och hur man tänker göra med det. Så att kompetenserna blir viktigare än kunskapen.
Varför visar jag den här bilden? Ja, jag visar den därför att den är, för mig är den ganska intressant, och man kan undra hur mycket den kommer att påverka framtidens utbildning. Vad ser vi i bilden? Jo, vi ser hur medelåldern går upp och hur fertiliteten går ner. Och när vi kommer upp mot 2040-2050 så kommer chansen att bli över 100 år att vara ganska stor. Särskilt om jag är kvinna i det här sammanhanget. Och vi ser också att samtidigt så kommer fertiliteten att gå ner mot att vi kommer att vara ligga under 2 barn så att säga, i de familjer vi har. Vi kommer att addera någon miljard människor över 65 plus år i det här sammanhanget. Ja, vad är det för märkvärdigt med det? Ja, hur många generationer ryms det på de här 100 åren? Ja, det ryms säkert 3 generationer i det här. För generationerna ges snarast av kulturella fenomen än av åldern. Och det betyder att på något sätt så kommer jag vid 90 års ålder att söka ett jobb och konkurrera med min son och min sonson i det här sammanhanget. Vi kommer att ha ganska olika erfarenhetsbakgrund och vi kommer att ha ganska olika färdighetsbakgrund och kompetensbakgrund i det. Ja, det här är ju perfekt för att vara politiker, va då? Jag menar, då är det väl bara att göra som politikerna säger, höja pensionsåldern. Ja, riktigt så enkelt är det inte. Jag har inte pratat det här, men det är intressant att titta på en kurva som pekar på istället på den kognitiva förmågan i det här sammanhanget. Och då visar det sig att jag är långt, långt utöver hur bra jag var kognitivt i det här sammanhanget. Jag blir alltså ganska mycket fortare äldre i det sammanhanget och måste på ett helt annat sätt träna min kognitiva förmåga för att kunna vara produktiv i någon mening. Det här kommer att innebära att vi kommer att hamna alla länder i världen på 2,5% produktivitet. De som kommer att tjäna under de närmaste åren, det är de som har väldigt unga befolkningar, men så småningom kommer vi att vara här. Men det innebär kanske att, för man tänker efter, att nu tycker vi att ungdomsskolan är fantastiskt viktig. Det kanske kommer att, det är ju början på när man ökar kognitiva förmågan. Kanske gammelskolan kommer att vara lika viktig. Vi kommer att införa en obligatorisk gammelskola. Den startar vid 70 år och pågår till 10 år framåt i det här sammanhanget. Idag ser vi bara det som ett hälsoproblem. Vi satsar pengarna på att hur vi ska klara av Alzheimer och förstå det. Men jag tror att problemet är mycket högre grad ett utbildningsproblem. Hur vi arbetar med, får lära oss att fortsätta arbeta med vår kognitiva utveckling och vår kognitiva förmåga. Så att vi kommer att se ett utbildningslandskap som kommer att sprida sig över alla generationer. Naturligtvis kommer ungdomsskolan också i någon mening bli ändå viktigare, för barnen, ungdomarna, kommer att vara en resurs som inte det finns så mycket av. Så när vi tittar på den här världen och när man såg den här bilden med de här arbetslösa ungdomarna, kan man ju fundera, vad är det för fel? Vi har demografin. Vi vill vara rättvis mellan generationer. Vi måste jobba med att åldras bra och vi måste också vårda barn. Vi måste klara av till att flytta in i städer och fortsätta leva bra. Vi tittar på en mängd saker som är vad man kallar utmaningar i den värld vi har. Och då kan man undra, hur kan det fattas jobb i de här sammanhangen? Det är naturligtvis så att det fattas inte jobb i det här sammanhanget, men ändå så finns de här ungdomarna arbetslösa på det här sättet. Och då funderar man igen,
Passar de inte till jobben då? Är det därför de inte får det? Kan de inte göra de här jobben? Utbildning är intressant och är på något sätt för mig mycket mer fundamentalt. Jag brukar säga att mänskligheten, eller så att säga vi så att säga som mänsklighet, vi kan liknas vid en människa, och då börjar man genast placera kroppsdelarna då, och då tänker man på, ja, vad är forskning som sägs vara så viktigt och ge så hög status? Ja, forskningen är väl inte huvudet på något sätt, eller hjärnan eller mind. Forskningen är väl benen som tar oss in i det okända i det här. Och det här med innovationer och så, det är väl händerna. Det är det som skapar någonting och gör någonting nytt. Men utbildning, det är väl faktiskt det man på engelska säger mind, eller på svenska sinnet. Utan utbildning så har vi ingen transport mellan generationerna, inget minne, ingenting att bygga en utveckling på. Så på något sätt så borde utbildningen ha en helt annan central ställning i när vi tittar på hur vi ska utvecklas positivt över längre tid. Ja, hur går det till när vi utbildar? Vilka är det som har ansvaret när vi håller på med utbildning? Ja, tittar man på nationen, varför ska Sverige utbilda? Ja, vi får medborgare som skapar värden. Vi kan inte få dem om de inte är utbildade. De som skapar värden skapar välstånd, och de betalar skatt. Och de, så att säga, med den skatten så kan man driva runt systemet. Så utbildningen är nationens samhällsmotor i värdeskapande. Men naturligtvis är jag företagare, så ser jag ju att om de bara är utbildade på rätt sätt så skapar det den arbetskraft jag vill ha. Och då får jag nya produkter, och då gör jag affärer, och så tjänar jag pengar och så går det runt. Och tittar jag på mig själv som individ, så förhoppningsvis utbildas jag så att jag kan ta det här jobbet som jag alltid hade drömt om. Jag kan göra karriär i jobbet ifall jag jobbar med utbildningen. Och jag kommer tillbaka och kanske kan bidra och tala om hur de borde förändra utbildningen för att den ska bli ändå bättre för nästa generation i det här sammanhanget. Så det är tre goda cirklar med tre stycken intressenter i det här sammanhanget. Tittar man lite närmare på de cirklarna så ser man att vi har delat upp rollerna ganska klart idag. Och det är de rollerna man kan ifrågasätta, så ska de i framtiden vara så uppdelade på det här sättet? Eller kommer de att vara det? Vi tar det som självklart att skolan är någonting som nationen tar hand om. I Sverige tar vi det som självklart också att för svenskar eller europeer så är även högskolan någonting som nationen till stora delar tar hand om. Individen måste satsa sin tid naturligtvis och avstå från en lön, men det är ändå ett stort ansvar på nationen. I andra länder så är det inte alls på det sättet. Där lägger man ett mycket större ansvar på individen för att göra det. Man väljer alltså en utveckling efter en typ av politik man vill ha och vad man tror är rätt. Och just nu så pågår det, ska vi kalla det, en slags frihandelsutveckling i världen som kommer att påverka hur utbildningarna kommer att se ut i olika länder. För om man tittar på England som ett extremexempel i Europa, så är engelska universitet idag, så kostar det över 20 000 pund om året för att få den utbildning man vill ha, för man vill gå på en ingenjörsutbildning på Imperial College i London som är jättebra, eller för man vill gå på i Cambridge eller något sådant. Och det är pengarna som gör, så att säga, driver dem till att göra det, och nationen behöver få ta mindre ansvar.
Tittar man på Tyskland då, som har den lägsta fertiliteten i hela Europa, som kommer att vara våldsamt beroende på att kunna rekrytera sin kompetens till Tyskland för att ha en fortsatt samhälls- och industriell utveckling. Ja, där överger man alla såna här tuition fees. Man säger att vi kommer inte ha några sådana. Det är faktiskt precis som i Sverige, fast det gäller i ändå större skala än Sverige. Det är ett ansvar för nationen att se till det i det här. Så att det är intressant att titta på vem av de här som ska liksom bidra till det. När vi kommer upp sen i det som vi kallar professional learning eller fort- och vidareutbildning, då kommer ansvaret i mycket högre utsträckning också på företagen att bidra till det i det här sammanhanget. Så att det är den bilden vi ser, och det är det i den här bilden vi måste välja, så att säga, vår väg. Så framtidens utbildning, den kommer att vara skola, högskola, livslångt lärande. Den kommer att få ta hand om både ålder och kognitiv förmåga, barn, en begränsad resurs. Vi kommer att arbeta med parallella generationer. När vi kommer till jobben som jag ska prata om, så kommer även där utbildningen att spela en viktig roll. Och jag tror jag ska hoppa en bild framåt här. Får vi titta på hur utvecklingen sker, den industriella utvecklingen, den ekonomiska tillväxten i världen idag, så är 75% av den ekonomiska tillväxten kopplad till vad vi kallar innovationer. Vad menar jag då med innovationer? Jo, jag menar nya produkter väsentligen. Det är mycket man tjänar pengarna på att ha nya produkter och förnya produkterna oftare och oftare. Vi kan väl se det särskilt i den värld som, så att säga, man lever i, för man lever nära datorer, nära mjukvara. Är det här då de här innovationerna som skapar ekonomiska tillväxten? Skapar de också då automatiskt nya jobb? Ja, det gör de. Det kommer naturligtvis nya jobb till dem, för ofta kräver en ny produkt en ny kompetens, och det kräver någon som har den här nya kompetensen. Men de skapar och de tar också bort jobb. Jag menar, det finns några exempel i världshistorien på det här som är väldigt tydligt, som vi så att säga kan lära oss av. I slutet på 1800-talet så fanns det i Sverige över 80% som arbetade i jordbruket. När vi kommer in i 1930-talet så är vi nere kring 25-30%. Och de som har lämnat jordbruket tack vare mekaniseringen, de finns istället i en industriell produktion. Vad krävdes det för utbildning för att klara av den här omställningen? Ja, det krävdes folkskolan. Den svenska folkskolan och den skolan som vi fick då var tillräcklig för att skapa det här. Idag när man tittar på de två tillväxtjobben i USA, så är det två helt olika typer av jobb. Det ena jobbet är personal assistance, det vill säga att jobba med äldre i olika sammanhang. Och det andra är IT-utvecklare och software developers som så att säga tävlar om den här första platsen. Och då kan man fråga vem som har blivit lidande på det här. För naturligtvis så gör den här software och de appar och det som produceras ta bort jobb någon annanstans. Precis som ni såg på hur de här ungdomarna sa att datorerna i vissa mening gjorde jobb som de inte kunde göra annat. Så fall vi ska få den här ekvationen att gå ihop, är det utbildning som är nyckeln. Vi måste kunna förändra kompetenserna fortare än vad vi gör idag. Därför att de här jobbcyklerna är kortare och kortare. Det finns i de flesta dynamiska utvecklingsavsnitt sådana jobbcykler som så att säga rör sig om ett par, tre år. Och då vet ni att normalt så utbildar vi oss för en mycket, mycket längre tid. Så att
Det är ingen enkel ekvation att få det här att stämma med utbildningar. Men det är en tid när vi måste så att säga kunna lära oss att ställa om detta. Så att vi har tillväxten. Här har jag tagit exempel mjukvara, apputvecklare och vad vi kallar generellt sekreterare. Var de som så att säga försvann i miljontals i det här. Nej, nu går jag fel riktning. Nej. Naturligtvis då så kallas vi det här någonting i det här sammanhanget. Och här så ser ni de här industriella revolutionerna 1,0, 2,0 och så vidare. Men lägg märke till att när man tittar på det så att säga så tog det nästan 100 år att ta sig från den första industriella till den som kännetecknas av T-Forden och produktion. Nästa kom redan efter 60 eller efter 50. Nej, nu efter 40 år så blev det med mjukvaruutvecklare och datorer. Sen tog det bara 20 år till internet, kommunikationen och mobiliteten. Och nu är vi inne i digitaliseringen. Allting finns i digitalt och allting analyseras för att förstå framtid och förstå vad vi arbetar med. Och jag tror att det här är så att säga kanske bara början på att vi kommer alltså att få finna oss i att ha industriella eller samhälleliga revolutioner i så att säga hur vi lever. Kanske på 15 års mellanrum i det här sammanhanget. Och det här kommer naturligtvis att ställa oerhörda krav på hur vi utbildar med alla de här tre ansvariga, dig själv, där du jobbar och nationen. Så. Bara en kort kommentar här så att säga. När man kan se hur det sker en revolution som kanske smyger sig på och som man kanske inte vill tro händer riktigt. Och det här är väl snarast en anekdot, men jag träffade Tysklands chefen för LinkedIn och vi började prata om hur människor anställs i Tyskland och då sa han där, gissa vem är den som anställer flest människor i Tyskland? Ja, nej, så jag har ingen aning, SAP eller Bosch eller något sånt. Nej, det är LinkedIn, sa han. Jaha, sa jag, men ni har ju inte så många anställda. Nej, men vi anställer nästan alla i Tyskland, sa han. Och vad han pekade på var att när något jobb är ute eller man ser det så det första som sker är att den som finns på LinkedIn frågar några av sina, som de som finns på LinkedIn i det här företaget, de för en dialog och sen kommer de överens om att hon eller han är den som passar bäst på jobbet. Och sen så pressas det upp underifrån i företaget. Så det är alltså det är ett sätt att göra bottom up. Tack vare att man har tillgång till en community. Och jag tror vi kommer att få se många sådana fenomen, eller vi ser många sådana fenomen som är oerhört uppfriskande för ekonomin, men också finns baksidor till som kan ställa till det ifall det går mot mobbning eller när man använder fenomenet i den vägen. Ja, jag är klar om så. För att avsluta lite till det här så, när man tittar på de här förändringarna så är man som tekniker ibland ganska blind. Man tycker att man klar med prylen, när man klar med tillämpningen så är det fixt och färdigt. Det är bara att göra det. Och vill man som tekniker nyktra till i det här sammanhanget, då läser man en bok av som är en klassiker av en amerikansk författare som heter Geoffrey Moore. Och som säger hur man korsar klyftan. Det vill säga, det finns ett stort gap mellan sådana som tycker
som tar till sig den här tekniken, för de verkligen tycker att ny teknik är roligt att ta till sig. Och när det blir en produkt, det mesta trillar i den här klyftan och kommer inte vidare i det här sammanhanget. Om man inte nyktrar till tillräckligt mycket av att läsa att det inte är så jäkla enkelt att få det att hända, men att tekniken ändå går fort, då ska man tänka i sociala mönster och i kulturella mönster. Och då kan vi se att det tar en ganska stor tid innan en teknisk möjlighet ger en stor social förändring. Gutenbergs böcker blev inte den sociala förändringen på 10 år. Det blev det snarast på ett par hundra år i det sammanhanget innan det förändrade. När man tittar tillbaks nu går det fortare, men det är fortfarande så att säga ändå en långsammare process socialt. Och ska man titta på när det blir någonting en del av vår kultur, då kan ni vara lugna. Vi kommer att leva kvar i den kulturen länge innan vi ser att kanske det sker förändringar i det här. Och den största förändringen jag kommer att se, som jag tror att vi kommer att bli en del av det framtidens kultur, det är det här jag kallar för blended. Vi kommer att leva i två världar. Tack. Tack så mycket, Anders Rosen. Ja, var finns då dessa framtidens jobb? Kan det vara inom spel, inom kodning, inom digital kreativitet? Som en fortsättning på Anders funderingar så är det väldigt spännande att på denna scen då få introducera Kristina Kia Höök, som är professor i interaktionsdesign på KTH. Och vi ser fram emot dina tankar och funderingar när din dator alldeles strax fungerar. Om den alls fungerar. Vill just nu. Vi gör en norsk reset, det brukar alltid gå bra. Det är ju så att det är klart, är man professor i interaktionsdesign då kan en sån här situation kanske bli än mer besvärande. Ja, det är lite pinsamt om jag inte får till det. Andra dödliga. Ja, absolut. Det funkar säkert alldeles strax. Och uppifrån kontrollrummet så ser de helt lugna och obekymrade ut. Vad tur för dem det. Vilket... Yay! Tummen upp. Ja. Varsågod, Kristina. Tack. Så Kristina, eller Kia Höök heter jag, eller ni kan kalla mig professor Höök, det är också helt okej. Så jag är centrumföreståndare för ett centrum som heter Mobile Life, och jag är också professor på KTH. Och jag bytte helt fräckt titel på mitt föredrag. Jag vet inte vem det var som hittade på den där titeln, men det här är vad jag vill prata om istället. Och skälet att jag vill prata om det är för att 2008 så blev jag inbjuden till riksdagen och prata om ditten och datten, och då råkade jag i någon bisats säga att jag tycker att skolan borde införa ett ämne som heter dataslöjd. Och det där, av något skäl så fastnade det i folks minne. Men jag har aldrig pratat om det själv offentligt. Jag har aldrig pratat om vad jag egentligen menar med att införa dataslöjd. Och idag, 2008 kanske det var lite så här radikalt och spännande. Idag och med er som publik så tror jag inte att det är så radikalt längre. Men jag vill i alla fall prata om det. För jag tycker att det är så otroligt viktigt. Och jag tror att runt om i Sverige så finns det andra som borde tycka att det här är viktigt. Om inte annat vår skolminister. Så. Det här med att jobba i ett centrum som Mobile Life, vad gör vi där? Ja, vi gör bara roliga saker. Och jag vet inte vad Flodis höll på att prata om där egentligen, när han pratade om en massa arbete och vikten av arbete och arbeta länge och sådär. Jag tror arbete är överskattat. Jag tror att vad vi borde hålla på med är utforskande, skapande och nöje. Vi kommer att ha ganska många människor som inte har ett traditionellt arbete, så vi måste fundera lite grann över det. Och det här är det som Mobile Life-centret har som sin devis. Och det gäller både hur vi gör när vi forskar och hur vi gör, vilka sorters manicker vi bygger. Det är sådana manicker som är till för att utforska och skapa och njuta av livet. Och centret är jättebra. Det är 10 års finansiering
Men bara om industrin stoppar in lika mycket pengar som staten stoppar in. Så vi har en väldigt massa partners som vi jobbar med. Och utav de partnerserna kanske ni kan notera till exempel IKEA. Ett väldigt innovativt, spännande företag. Men varför håller de på med digital teknik? Kan man fråga sig. Men för att återvända till dataslöjd, varför sa jag det? Det var en fundering bara om vilka språk vi lär ut. Och då, 2008, så var ju diskussionen väldigt mycket centrerad runt att hur kan vi få in datorn i skolan så att vi lär ut svenska bättre, eller så att vi lär ut matematik bättre, eller alla de här ämnena som vi redan visste fanns. Så jag funderade lite grann på vad är det för någonting vi lär ut egentligen för språk. Alltså dels så lär vi ut matematikspråket, sen lär vi ut skriftspråket och talspråket. Vi lär ut bildspråket, vi lär ut musikspråket, vi gör lite träspråket, vi gör lite syspråket. Alla de där språken är ju fantastiska möjligheter att uttrycka sig. Jag stänger av den där så det inte plingar så mycket. Men det andra språket då, det här nya språket, dataspråket, varför lär vi inte ut det? Så jag tittade in för det här föredraget så funderade jag över vad är slöjd egentligen och vad är det för värderingar som styr slöjd? Så jag läste på Skolverkets hemsida och där står det att slöjd handlar om de här sakerna. Det handlar om att tillverka föremål och bearbeta material som ett sätt att tänka. Är inte det så här superintressant? Om vi har ämnen som slöjd som är till för att lära oss att tänka så kan man ju tänka sig att dataslöjd också skulle kunna utveckla vårt tänkande. Det bygger på hantverkstradition och design. Hantverk är ju fantastiskt, väldigt, väldigt fint och väldigt, väldigt viktigt. Men tänk om stickande också var stickande med lite konduktiva material så att tröjan man stickar blir interaktiv. Hantverk, att göra saker med händerna, är väldigt mycket det vi gör på jobbet, på mitt jobb numera. Kreativitet, jätteviktigt. Och lite grann av det Flodis pratade om handlar ju om att det är de som skapar innovationer som kommer klara sig bra i det framtida samhället. Så vad är kreativitet och hur fostrar vi det och var fostrar vi det i skolan? Samhället, inte bara individens utveckling utan samhällets utveckling. Det jag drog ut av det här då, det var att det handlar om att delta i samhället, att vara kreativ, att förstå olika material så att man kan använda dem i sitt skapande. Det som jag möjligen saknade på slöjdsidan då, i den här planen från Skolverket, det är att jag tror att om man konstruerar så kan man också dekonstruera. Så att om man lär sig sy en söm så kan man sen när man ska gå och köpa en tröja så kan man titta på sömmen och så kan man tänka, jaha, det var en sån här söm eller den här ser lite slarvigt sydd ut eller så. Så man lär sig att inte bara göra en söm utan också att dekonstruera och förstå vad är en bra produkt. Så jag tänker att våra barn då lever i en miljö där de har massa produkter, massa dataspel, massa interaktiva mojänger av alla dess slag. Kan de konstruera dem själva? Och kan de dekonstruera dem och kritisera dem? Kan de bli medvetna och kritiska konsumenter? Så tänkte jag. Det skulle jag vilja. Sen tittade jag, för jag tänkte sen 2008 måste det ju ha hänt någonting. Så jag tittade lite grann och då har jag kollegor i Göteborg som gör ungefärligen det som jag hade tänkt att man skulle göra i dataslöjd. Så det kan man titta på Hackerklubben, det är Carl Heath som driver det där. Ska vi bara se vad jag hittar min son. Så här har vi en någon... Oj, hej Maja, vad har du gjort för någonting? Jag har gjort en spel eller en tangent som gör så att den här gubben hoppar när jag trycker på den. Eller när jag hoppar på den. Och i Scratch så har du gjort ett hoppspel av något slag? Ja, det heter spökhopp. Och det har jag gjort själv. Och då när jag startar spelet och trycker på plattan så hoppar gubben. Vad schysst. Cool. Var det svårt att bygga spelet? Ganska. Och hur gammal är det? 10. Tack så mycket. Jag ska ta ett exempel till bara för att det är roligt. Jag tycker de är fantastiska de här ungdomarna. Vi har gjort en dansande gubbe.
Och som med hjälp av lite ljud så dansar han till takterna. Och vad är det ni har byggt ihop den med? Vi har byggt ihop den av, jag vet inte vad det är. En slags little bit synt. Little bit synt och så har vi... Och så är det så här, en högtalare här. Vänta, kan vi inte vänta? Ja, och så är det högtalare. Det är en högtalare i alla fall. Och här är det en servo ni har kopplat in med på dansande ben. Sen kan vi använda en andra massa olika ljud här. Och sen har vi pitch, eller så ljudet. Eller... mixat. Vi har mixat ihop ett ljud. Ett coolt ljud har vi mixat ihop. Eller om ett coolt ljud. Tack så mycket. Jag vet inte om ni tänkte på det, men vad de här barnen sa här var att jag vet inte vad det här är för en grej. Och det är inte så himla noga vad det är för verktyg och huruvida de lär sig programmering på och förstår vilket programmeringsspråk det är och så. Utan det handlar väldigt mycket om att slöjda ihop. Det handlar om att ta någon mojäng härifrån och 3D-printa någon annan mojäng och så tar man lite trä och lite plast och lite tejp och så får man till någonting som är interaktivt och roligt. Det tyckte jag var, det är precis det som jag var ute efter när jag pratade om dataslöjd. Så Hackerklubben då, om ni går dit och tittar på vad de gör, de har en filosofi som ligger väldigt nära vad jag tycker är en bra filosofi. Upplevelsebaserat lärande, alltså man gör och man känner och man upplever medan man skapar. Spännande tokerier tycker jag är ett jättebra uttryck. Eget kreativt digitalt uttryck, va? Är inte det fantastiskt att kunna göra sin egen mojäng? Och de besöktes vid ett tillfälle av en lärare som är lärare i slöjd som heter Eva. Hon skriver en blogg som ni kan gå och titta på om ni vill. Hennes reflektion när hon hade varit där, hon använde tydligen ännu inte digitala material i sitt eget slöjdämne då, men när hon kom in i den här salen så tyckte hon att det var intressant då, att det småpratas lite här och var, långt ifrån den ordning och reda skolmiljö som åberopas som undergörande för våra barns skolresultat. Det fanns alla möjliga manicker och här tycker jag det är superviktigt att se att vi får en blandning utav trä, metallslöjd, 3D-skrivare, interaktiva material som blandas. Det är därför det är slöjd. Vi får in de vanliga materialen som vi redan känner igen tillsammans med de här nya materialen. Och då kan det leda fram till någonting coolt eller inte. Det är också okej att misslyckas. Det är okej att försöka och att det inte går så vidare bra. Så vad är det här för material? Jag vet att en del av er, närmare bestämt ungefär 10 stycken, fick göra någonting med Makey Makey igår. Och Makey Makey handlar om att använda sin egen kropp som konduktion för att skapa knappar. Så här har vi en banan som är en knapp. Och det här kan man göra alla möjliga grejer med. Till exempel skapa en egen spelkontroll genom att använda modellera. Så man kopplar upp de olika knapparna i sin spelkontroll jätteenkelt med ett litet färdigt toolkit. Och sen så kan man bara trycka på de knapparna och så händer det saker i spelet då. Man kan också till och med använda bara blyerts som ett konduktivt material för att skapa de här knapparna. Och i det här fallet så använder de vatten som ett sätt att skapa knappar. Man kan göra vad som helst interaktivt. Och här har vi bananerna. jag ska inte plåga er med en lång genomgång av vad Makey Makey är för någonting. Bara konstatera att det behövs ingen speciell mjukvara, ingenting. Du pluggar in det här till din dator och sen så kan du göra nästan vad som helst till en interaktiv yta. I Sverige så har vi ju en av grundarna av Arduino. Och jag antar att de flesta av er känner igen Arduino. Här har vi en ganska ung Arduino-skapare som har gjort sin egen... And the lights are going to start up in its pattern. Han har gjort sin egen första Arduino-grej. That's how Arduino works. You program it to do different things. I made this project out of this Arduino starter kit guide. So... If you want to make the same thing, you just to buy the Arduino Ultimate Starter Kit, and you can make the same thing as
I did. Thank you for watching. Jättefin instruktionsvideo som han har gjort. David Cortey jobbar på Malmö högskola, alltså en av grundarna till Arduino. Och de är ju hippies, han och de andra tre grundarna. Så deras tanke är att köpa ett Arduino-kit, det ska vara lika billigt som gå ut och äta en fin middag. Så 100 spänn kostar ett Arduino-kit. Så himla dyrt är det inte heller att shoppa de här kitten och komma igång. En annan sak som jag tycker är viktig att nämna, och det här är alltid svårt att säga eftersom jag är kvinna själv. Men det är ju så här, visar sig då att vi ofta får fler tjejer att skapa saker när vi har mjuka material i loopen. Så Lilypad Arduino är en variant av Arduino som man väldigt, väldigt lätt... Oj, ska ta bort lite ljud. Som man väldigt, väldigt lätt kan skapa interaktiva textila material med. Så att man kan sy in den här Arduino-grejen i ett textilt material. Och göra till exempel som de här otroligt söta små robotarna. Den tyckte jag var jättegullig. Ah, visst var den? En liten jordglob, stickad jordglob som rör på sig. Vad ska man ha den till? Inte vet jag, spelar väl ingen roll. Jag ska se på nästa exempel också, bara för här ser man Arduino. I mitten på den här kudden så ser ni själva Lilypad Arduino-kretskortet. Så där ser kretskortet ut, och det är gjort för att vara mjukt och flexibelt så att man kan sy in det i textila material då och jobba med det. Men det här, och ni allihopa vet ju det här, det vimlar ju av såna här toolkits och olika sätt att göra enkla och svåra implementationer. Så material och kombinationer av material, det är nog det minsta problemet vi har, tror jag. Så det är bara, det finns. Det är inte problemet. Och kostnaden är nog inte heller problemet. Så varför tyckte jag att det var viktigt då att fundera på det här? Ja, dels därför att man kan ju fundera över vad ska man bli när man blir stor. Och håller man på och leker med digitala material så kan man som jag då bli professor när man blir stor. Och då får man göra såna här saker på jobbet. Man får ligga på en madrass som blåser upp sig och ändrar sig interaktivt över tid för att skapa en djupare kroppslig upplevelse. Så det här är en dag på jobbet. En annan dag på jobbet så var jag på en stor konferens tillsammans med professor Richard Schusterman som är filosof. Och vi blev ombedda att prova en manik där när helst vi tog i varann så skapas det intressanta ljud. Så det är därför vi har hörlurar på oss båda två. Otroligt pinsamt, men väldigt intressant. Så dels så kan man få jobba som kreativ professor på KTH och göra väldigt många roliga saker. Man kan också starta spin-offs. Det här är några av de spin-offs som har kommit ur det arbete vi har gjort i Mobile Life-centret. Dels är det WeMeMove. Det är ett verktyg för att hjälpa skidåkare att bli bättre på att åka skidor. Man sätter helt enkelt mobilen framme på bröstet. Och efterhand som man rör sig så känner accelerometern igen hur man rör sig. Så att för att åka effektivt skidor så måste man lära sig olika tekniker, vad jag har förstått. Det här är Magdalena Pajalan, och hon tränar i höstas med hjälp av det här systemet. Hela elitlandslaget tränade faktiskt med hjälp av det här systemet. Så det är därför vi vann en massa medaljer i OS. I vilket fall, man sätter mobilen här och då kan man se vilken växel man kör på. Och så tydligen så kan man köra så, och man kan köra så, och man kan köra, ni vet, olika växlar. Och när man blir trött så börjar man luta kanske lite åt ena hållet för man är svagare på ena sidan. Allt det här kan vi känna igen bara från att sätta mobilen på bröstet på en skidåkare. Vi kan till och med säga vilka muskelgrupper som är involverade eftersom det är en begränsad praktik då. Så de där håller på och knoppar av sig och gör ett verktyg som kommer vara erbjudas till de som åker Vasaloppet, om det är någon som gör det. Om ni vill jämföra er med elitskidåkare och få realtidsinstruktioner om hur ni ska förbättra er teknik. Ett annat system som vi knoppar av i ett företag som heter Biosync handlar om att ta data från kroppen som handlar om emotioner och föra över det i realtid till mobilen så att man kan se i realtid hur kroppen svarar på olika emotionellt spännande situationer. Och man kan också se mönster över tid i sitt eget beteende och kanske till och med komma till situationer där man ändrar sitt beteende för att hantera sin vardag på ett bättre sätt. Eller man kan skapa världens minsta tv-produktionssystem. Istället för att ha så otroligt avancerade grejer som de har här uppe så har man helt enkelt bara fyra mobiler. Alla fyra mobilerna strömmar video.
till en av dem, och på den så kan man välja i realtid vilken av de här fyra strömmarna som man ska sända, och så kan man sända tv i realtid. Så då kan man stå och titta på sina barns fotbollsmatch, placera ut föräldrarna runt om, låta alla fyra mobilerna strömma video, och så sänder man över internet sin egen tv-produktion av fotbollsmatchen. Så det där är exempel på saker som kommer när man leker på jobbet och är kreativ och använder digitala material och nya media som de här materialen medför då. Så sånt kan man göra då, och det är väl bra att man skapar bolag. Men man kan också göra vackra saker. Man kanske till exempel gör intressant mode. Det här är två stycken klänningar som reagerar på när folk tittar på de här klänningarna. Så ni ser hur de sakta liksom rör sig, klänningen. Och det är baserat på när någon tittar på personen. Är ni med? Ja, väldigt roligt. Så jag tror framtidens modeskapare behöver också göra lite dataslöjd i skolan, så att de fattar att här kan man ju göra coola interaktiva kläder. Så å ena sidan så handlar det om att skapa för ett samhälle där många kan vara kreativa, och där vi får den här kreativiteten att utvecklas, så att man skapar bolag och man skapar mode och man skapar interaktivitet av alla möjliga spännande slag. Men för mig är det nästan ännu viktigare att prata om det här inför det samhälle som Flodis pratade om i det föregående föredraget. Alltså den här förändringen av hur vårt samhälle kommer se ut. Så jag var alldeles nyss på en workshop i EU. Det var Barroso som hade inbjudit forskare runt om i Europa att komma och prata om 2030, år 2030. Hur kommer samhället se ut då? Och då noterar man ju ganska snabbt att det inte är säkert att vi har så mycket jobbmöjligheter. Det är ett väldigt komplext samhälle. Allting är uppkopplat, tekniskt integrerat. Det är interaktivitet precis överallt. Och kreativiteten är en nyckelkompetens i det samhället. Och då börjar man fundera lite grann över demokrati. Känner jag i alla fall. Att om inte vi har utbildat våra ungdomar att se igenom vad den här tekniken är och vad den skulle kunna vara, så kommer de inte att vara kritiska konsumenter. De kommer inte kunna vara med i det här samhällsbyggandet och skapa den här nya sjukvårdssystemet, det nya kommunala sättet att arbeta, det nya sättet att rösta eller vad det nu är. Det här handlar om demokrati. Och när man säger att barn är bättre på digital kompetens än vad vuxna är, än vad lärare är, Så blir jag fruktansvärt nervös, för det är bara vissa barn som är det. Och det är ganska många barn som står utanför, som inte har en pappa hemma som säger att nu ska vi gå på en sån här dataslöjdskurs på fritiden. Och det är ganska många barn som inte har en avancerad dator hemma som de kan använda för sin interaktion. Så hur kan vi se på det här på något annat sätt än som en demokratifråga? Den framtida samhällsmedborgaren måste kunna det här och kunna förstå det. Så om jag får komma tillbaka till det som jag tycker slöjdämnet är och som dataslöjdet måste vara. Det handlar om att delta i samhället och vara kreativ, kunna skapa nya lösningar. Det handlar om att förstå materialets egenskaper och också att vara kritisk. Så vad är det här samhället? Det är ju sakernas internet då. Vet ni vad det är för någonting? Det vet ni säkert. Men jag kan berätta vad jag tror att det handlar om. Lite snabbt bara. Jag vet att jag borde sluta snart. Så det handlar egentligen om att, och det finns liksom redan här. När ni går in i tunnelbanan och drar kortet över tunnelbanespärren och det öppnar sig, då är det egentligen uppkopplat i någon mening till något sorts internet. När ni köper ett par skor med en sensor i som känner igen hur mycket ni rör på er, så är det uppkopplat till internetet. När ni skickar ett paket på posten så sätter de en barcode, en streckkod på den, och så är det uppkopplat till internetet. Pratar jag för fort? Eller hur? Förlåt. Det är lugnt, okej. När ni lägger mobilen under madrassen för att mäta hur bra ni sover, då är det sakernas internet, för då kollar man sömnmönster baserat på accelerometerdata baserat på en analys av det datat. När ni går och handlar och skannar alla era varor själva, så är det också sakernas internet. När ni sätter en liten manik på er snowboard för att mäta hur fort ni kör. Jag kör till exempel också med de här glasögonen, har ni sett dem? Så man kan ha på sig medan man åker slalom.
Så man har på sig dem och ser en liten head-up display här nere. Så då åker man som 17 och så tittar man lite snett ner så här för att se om man möjligen har kommit upp i 57 km i timmen. Fullkomligt livsfarligt kan jag säga, men väldigt, väldigt roligt. Så sätt en liten manik på i snowboard och ni kan veta vad vädret var, var ni åkte, hur fort det gick, vad det var för vindhastighet och så vidare. Sätt på er en sån här polarklocka och ni kan veta hur ni ska träna. Ni kan hålla upp mobilen mot en sån här streckkod och veta vad det är för en grej. Ni kan checka in på platser. Ni kan till och med bara hålla upp mobilen mot något objekt så kan vi känna igen vad det är för någonting med hjälp av bildanalys. En del av er kanske använder Runkeeper. Ni är ute och springer med mobilen med er och när ni kommer hem så laddar ni upp på Facebook och säger kolla vad jag har sprungit jättelångt och fort gick det också. Ni kan till och med om ni nu är jägare då, sätta teknik på hunden, GPS, halsband på hunden eller till och med en mobil, en del sätter mobil på sin hund, jag tror inte det är tillåtet men det gör de. Och varför då? Därför att då vet man vad viltet är och så kan man prata med sin hund. Bra. Så allting är redan uppkopplat, det syns inte riktigt, vi tänker inte på det. Det tråkiga är att om man söker på sakernas internet eller Internet of Things, då får man det här bedrövliga kylskåpet hela tiden som exempel. Kommer ni ihåg det? Det här kylskåpet som skulle beställa hem mjölk åt den och som man absolut inte vill ha. Alltså det är ju verkligen världens dummaste idé. Så om ni ska söka på vad är det som händer inom sakernas internet så måste ni söka på till exempel Internet of Things och sport. Då får ni bara hur mycket som helst. Det är en av de trender som händer just nu. Eller sakernas internet och elmätare. Alla våra elmätare är ju uppkopplade och så kan vi göra jättespännande saker med det. Eller sakernas internet och bilar. Alla våra bilar är inte, men de kommer att vara uppkopplade alldeles, alldeles snart. Eller om ni tittar på makers. Idag, om jag hade döpt ämnet dataslöjd idag så kanske jag hade kallat det för makers för det låter mycket coolare. Men om ni söker på sånt och så vidare. Ni måste söka på någonting annat för att hitta det här sakernas internet. Okej, så det, nu var det positiva sidan av den här fantastiska teknikutvecklingen. Men ni förstår ju också att alla de här sakerna kommer skicka data upp i molnet, eller hur? Det är ju liksom sensorer och grejer på dem som vi skickar data upp i molnet. Så i det här molnet så kommer vi plötsligt veta hur mycket som helst om er, om mig. NSA, vad tror ni de håller på med? Så det är en annan fundering man kan ha. Så man får ett sportens internet och naturens internet och hälsans internet och museernas internet och konstens internet och elmätarnas internet och så vidare. Det där genererar oerhört mycket data. Och det är också väldigt roligt, för det kan vi göra jättemycket med. Vi som är datavetare blir så mycket data, kul. Men vad är det för ett samhälle då? Titta på vad Stockholm gör, Stockholms stad. De har öppnat så mycket data de kan för att tillåta folk att utveckla appar baserat på det datat. Och vad hittar man då? Massor med mönster i hur folk beter sig. Och så kan vi veta saker innan ni ens har fattat det själva om vad ni vill ha eller vad ni borde göra och så vidare. Så vad är det för kompetens då man behöver? Om jag nu ska ge Flodis rätt i att det behövs några nya yrken och några människor som jobbar också i den här världen. Ja, vi behöver folk som kan någonting om de här nya sakerna och nya materialen. Och de behöver också kunna programmera och nätuppkoppla de här sakerna. När det skickar data upp i nätet så måste vi ha jättemycket dataanalysmänniskor som kan någonting om det. Att skapa värde från stora datamängder och hitta de här mönstren. Det betyder också att vi måste ha mycket, mycket bättre dataarkitektur så vi kan hantera och spara eller slänga bort stora mängder data på ett klokt sätt. Och sen så måste vi ha människor som kan skapa de här nya tillämpningarna och de här nya medierna. Så det är otroligt mycket kompetens som behövs på en liten annan ledd än när vi har bara gjort webbsidor, om ni förstår vad jag menar. Så jag ska nog sluta där, eller hur? Ska jag sluta? Så. Utforska, skapa och njut! Tack så hemskt mycket, Kia, för en mycket, mycket inspirerande och fantasiegande framställning, eller hur? Sen så återkom den där frågan, vad ska man bli när man blir stor? Vad tänker att den aldrig släpper? Ja. lite idéer fanns det här i alla fall. Den här Kias framställning skickar många signaler framåt eftermiddagen här faktiskt. Och den digitala verkstaden som då ska sätta fart och... Där finns det mycket intressanta och praktiska saker som ni kan ta del av som åtminstone tangerar det som Kia berättade om.
Det gjorde också ett morgonmöte här som var redan klockan 8.00 i morse, då, som också syftar fram till den här eftermiddagen. Och några röster från detta morgonmöte bjuder jag upp på scenen. Peter Becker var där, det var även Marcus Bohm som kommer från Blockholm, vad det är får vi veta strax. Och Emma Nimstad som går på Danderyds gymnasium. Välkommen upp på scenen och berätta lite grann om morgonmötet. Och en liten appetizer egentligen inför det som händer i eftermiddag. Vårt perspektiv, ja, Kia har ju målat bilden, landskapet, och vår tanke är ju helt enkelt så här. Ni är en del av det, era ungdomar, barn i skola, egna barn, alla, de är ju i hög grad del av det. Vi vill att ni ska känna lite på den där världen. Så därför har vi haft en del workshops under gång och har det nu i eftermiddag. Och så har vi två stycken av dem som har medverkat och medverkar i eftermiddag. Vi kan väl börja med Emma Nimstad som faktiskt är första kvinnliga landslagsmedlemmen i vårt lag, vårt gymnasistlag i internationella programmeringsolympiaden. Eller hur, Emma? Ja, tack. Och du har ju blivit nyligen då kvalificerad för det här. Det här är en, berätta lite kort, vad är programmeringsolympiaden egentligen? Det är en årlig tävling i tävlingsprogrammering som är att man löser matematiska uppgifter egentligen med hjälp av programmering, med kod som man skriver själv. Och i morse höll du och Arashi som då är med och arrangerar de här tävlingarna årligen. För vi har en svensk uttagning. Men du, Sverige klarar sig väldigt bra i de här olympiaderna. Till skillnad, ni vet, fysik, kemi, biologi, olympiader, så är det så i dataolympiaden. Där ligger ju Sverige väldigt bra till. Ja. Så att, vad betyder det? Vad brukar det vara av medaljer och sånt? Sverige brukar ändå lyckas bra. Vi brukar ta medaljer. Vilket är förvånande med tanke på att de bästa länderna i övrigt är de stora länderna som USA och Ryssland och Kina. Och Tyskland i Europa är också stort. Men just Sverige, det är kanske lite oväntat. En liten fråga. Ni andra får ställa frågor till Emma. Emma håller till här under, har gjort under dagarna vid monterna borta för spelkodning och digitalt skapande. Men en liten fråga. Ja. Vad lockar dig i det här med programmering? Varför då? Just tävlingsprogrammering, det är mycket matte som jag är intresserad av. Men det är just det här sättet att lösa uppgifter på som är så annorlunda. För när du löser en matteuppgift, så du får en uppgift, du ska försöka få rätt svar. Och du ger in det till en lärare, så för några dagar senare så får du tillbaka om det var rätt eller fel. Skillnaden i programmering är att det finns inte alltid bara ett rätt. Och det finns, man kan vara olika, man kan ha olika bra lösningar. Och man får reda på svaret direkt om man har gjort bra, så man har alltid tid att förbättra sig under en tävlingssång. Så länge tiden har tid kvar så kan du alltid förbättra din lösning och du får direkt reda på om lösningen är bättre. Så jag tycker det är intressant, just det är lite annat sätt att tävla på. Och ni ska veta, det här är ju ungdomar i världsklass, det är ju ett populärt ord, men det är ungdomar i världsklass. Den typ av, du fick en fråga i morse, men programmerar ni i Python? Och då hade du ett svar, att varför gör ni inte det? Just Python är ett ganska långsamt språk. Det är lätt att lära sig. Men när det kör program så kan programmet bli för långsamma. Vi vill ha så snabba program som möjligt. Det är krav på kvalitet, prestanda. Ja. Grattis och lycka till nu i fortsättningen. Och passa på att möt Emma och andra som gör seminarier enligt det program som finns. Ni känner igen det där i olika delar här av huset. Den andra gästen vi har uppe här, det är anknytet till alla möjliga av de dimensioner som Kia tar upp. Och det är då, några av er har mött Minecraft förra året. Vi byggde ju Waterfront i Minecraft. Du jobbar med och har jobbat med koncept omkring Stockholm byggd i Minecraft. Nu har vi skalat upp. Berätta, vad är det? Blockholm. Ja, Blockholm är väl ett sätt att slöjda om samhället med dataslöjd. Vi har ju då tagit Stockholms stads geodata och fastighetsregister och gjort en digital kopia av Stockholm i Minecraft där vi delar ut en 40 000 tomter. Vi har haft en 15 000 deltagare. Och de är gratis? Ja. Och
Idén är ju att se, om man jämför med till exempel Linux, ett väldigt komplext system som ändå har gjorts med otroligt många deltagare. 99% bryr sig inte om Linux. Nej, men ja, de har i sina telefoner, de flesta av dem. Android. Men det är ett jättekomplicerat datasystem som ändå kan byggas av väldigt många deltagare. Kan man föra över det i samhällskroppen? Kan man liksom, och det anknyter till det som du sa, Kia, om vad är arbete och vem gör arbete? Är det bara de som har lön eller är det kopplat att få lön och få arbete? Har vi en enorm begåvningsreserv eller kreativitetsreserv? Alltså hur utför vi arbete i framtiden och på vilka sätt? Och när man som jag kommer till till exempel Arkitekturmuseet i söndags så sitter ju, då var du där, Felix gymnasist var där som instruktör och så kryllar det av ungdomar och de är ganska små. Det vill säga det var typiskt 8-11 år eller så där. Det kryllade dem och de höll på att bygga sina Stockholms, och vad då? Vad är det de bygger så att säga? Alla får ju en tomt var och sen så koloniserar vi hela Stockholm från början. Vi har liksom rensat av Stockholm så vi är liksom en utopisk tanke att hur gör man om man börjar från början? Då tar alla var sin lilla bit och sen så skapar vi en ny stad. Alltså själva grundidén med det här projektet är ju att vi vill inte leverera kunskap utan vi sätter upp ett scenario eller en modell och sen ska vi generera kunskap. Alltså att vi testar andra sätt att jobba eller tänka. Och i grund och botten så är det ju precis som Kia pekar på. Det här handlar om demokrati. Det här handlar om ungdomar som kanske inte formulerar en plan för Stockholms byggnation. Men som tänker gemensamt, skapar en sorts visioner för framtid. Så det här är egentligen planprocessen demokratiserad på ett nytt sätt. Som Minecraft har gjort i Kenya men nu i Stockholm. Och det kan man alltså få reda på lite mer om här på scen klockan 14:15. Då kommer för övrigt också några från själva firman bakom. Ni vet Mojang som gör Minecraft, en del av Svenska Spelrundet. Lydia Winters från dem kommer hit och då fortsätter vi samtalet. Ja. Så att det är bara några då av de inslag vi har under eftermiddagen som vi hoppas ni är med, tittar, lyssnar eller meckar med. Och ni kan se schemat var de här äger rum. Kul att se er och hoppas att vi alla möts då sen. Tack. En applåd till dem. Marcus Bohm, Emma Nimstad. Tack. Och då Lena Nydahl. Ja, Peter Becker. Så tänkte vi bara säga några ord. Vi fortsätter ju seansen, men vi tänkte bara en liten påminnelse nu så här på scen av några grejer som vi vill att ni ska ta med er. Och det första säger jag något om och det är då att vi vill att ni tar med er hem det här nya utmärkelsen som ska delas ut om ett år. Nominering till 1 oktober av kommuner i framkant. Mer information kommer, men lägg guldstegen. Ni minns akrobaten här på scen. Guldstegen 1 oktober i höst. Innan dess så är det ju självklart att varje kommun med självaktning har nominerat till guldäpplet. Den nomineringen går ut 2 juni. Så att guldäpplet först och sen så får ni börja tänka på kommunutmärkelse. Men Lena. Ja, och jag tänkte att när ni nu har ätit så ska ni naturligtvis ta tillfället i akt och besöka de som har hjälpt oss att arrangera det här, de som är våra partners. Och de ser ni här. Ni har förhoppningsvis träffat några av dem, men ta tillfället i akt och träffa dem allihopa under tiden. Och sen också alla våra utställare som finns runt omkring här. Och sen som sagt var klockan 2 så återkommer ni. Har vi ingen bild på utställare? Nej, okej. Så att eftermiddagen fortsätter med program både här på scenen och i olika lokaler. Och i övrigt så kan du väl bara föra in i almanackan maj 2015, Münchenbryggeriet. Vi har fått väldigt mycket kul respons på miljön, lokalen, sammanhanget. Vi kommer tillbaka. Och en konferens där allting ingår. Så att ha en bra eftermiddag här. Fika, sessioner,
Möt varandra och utställarna. Och ha kul på eftermiddagen, som Kia sa. Tack så mycket. Tack så mycket, Peter och Lena. Nu lunchar vi, besöker montrarna, pratar med dem vi inte har pratat med. Och 14.00 kör eftermiddagen igång. Scener för att visa upp det positiva som händer i svensk skola, för en dialog mellan de aktörer som är med forskare och med myndigheter för att faktiskt skapa kunskapen om hur ser framtidens lärande ut. Så vi i en mening är det så att framtidens lärande,
det skapas här i den här dialogen. Och för oss är det otroligt viktigt med alla de praktiker, alltså lärare, skolledare och inte minst elever som demonstrerar vad det här med framtidens lärande är. Så det är det vi är till för. Det är en nationell scen för det. Det finns en hel del regionala scener. Det här är den nationella scenen. Och det har varit otroligt roligt hela vägen. Så i morse till exempel så hade vi fem stycken årskurs 5-tjejer tillsammans med sin lärare, sin svensklärare som sysslar med programmering i skolan. Det är så roligt att möta de här unga människorna som håller på att erövra den nya världen och inte är konsumenter bara, utan de är ju med och skapar den världen. Det är otroligt roligt. Du Peter, vilka har varit de viktigaste punkterna som vi har tagit upp här i konferensen? Ja, det är så svårt att peka på viktigaste punkter, men några centrala saker har ju varit läsande, skrivande, erövrande av det skriftliga språket. Och där har vi återigen, vi har haft exempel från Sandviken, men vi hade också igår ett otroligt fint inslag där Anna Ekström, då, generaldirektören för Skolverket, förde ett resonemang omkring PISA, det som debatterats så mycket, PISA-resultaten, vad det betyder och vad vi drar för slutsatser och hur vi går vidare. Så att det verkligen är så att ja, det här är en scen som en del av ett nationellt samtal om hur ska vi gå vidare. Det är ett exempel, men jag ska gärna läsa. Ett annat som är roligt och som vi tar upp här idag är, jag pratade om nördarnas julafton, men det handlar om det här med att faktiskt ta reda på vad händer egentligen under skolan. Hur gör man de här grejerna, appar och allt sånt där? Och exempel är då de här årskurs 5-tjejerna, de gör ju sådana saker. Och det är ju många av oss vuxna som tänker, wow, kan de göra det? Och det är det vi vill dela med oss och vill att de exemplen, och det är då en lärare till exempel på Sjöstadsskolan, Karin Nygård, som visar det här med sina elever. De där exemplen är så viktiga att sprida. Så att det är några exempel på sånt som har gjorts här. Men om vi skulle ta och jämföra då med årets evenemang och förra året som då var här och nu och nästa steg. Vad kan du se för skillnader mellan de evenemangen? Det som är tanken med nästa steg, det är ju så att vi har under 5 år visat hur enstaka kommuner, enstaka eldsjälar, enstaka skolor har gjort bra saker. Det som nu är på väg, vi är inte alls där ännu, men det är att alla skolor, alla kommuner, alla elever ska ha de här möjligheterna. Det digitala är ett av de verktyg vi måste ha för att lösa skolans problem. Och nu är vi på väg i att många ska erövra de här vägarna. Och det är det som är nästa steg. Och därför har vi också då utannonserat nu ett nytt pris, ett kommunalt pris. Vi har tidigare delat ut guldäpplet till lärare. Nu vill vi dela ut guldstegen. Så Sveriges kommun och landsting, stiftelsen DIU som jag leder och 9 andra partners har idag annonserat ut ett pris, guldstegen då, som ska gå till kommuner. Så att nu vill vi lyfta fram de exemplen, därför att nästa steg är det här att nu måste alla kommuner ta vara på de här möjligheterna, fundera över sin skola och hur man går vidare in i framtidens skola. Ta vara på den här kreativiteten och engagemanget hos lärare och hos elever. Så det är det som är skillnaden. Det är det som är nästa steg. Och jag känner att det har varit otroligt roligt och framgångsrikt. Det låter jättetrevligt. Men hur många skolor och folk har varit här de här 2 senaste dagarna som har varit här och streamat? Ungefär? Det är kanske 600 och det är... Jag kan inte just nu säga hur många. Nej. Egentligen. Det är från hela landet. Det är från Ystad i söder till Haparanda i norr. Och det är från Åland, från Finland, från Norge. Så att det är... Det är en stor blandning av människor, ja, som är här. Och det är väldigt roligt. Det är både lärare, så att en tredjedel här är lärare. Det är många skolledare. Det är många som är förvaltningschefer, strateger. Men det är också forskare.
ett antal, och det är representanter för myndigheter och organisationer. Fackförbunden är här. Det är många av de här aktörerna, och en av grejerna är ju helt enkelt så här, det här lyftet av svensk skola, det måste vi vara många som gör. Och därför är det så viktigt att alla de här aktörerna samsas. Så vi har ju också haft UR, Medierådet och andra aktörer med i det här. Så tillsammans gör vi den här förändringen. Det låter ju perfekt. Jag kan kortfattat berätta för er hemma som sitter och kollar på vår streaming nu att vi från Mediegymnasiet har varit här i Münchenbryggeriet de två senaste dagarna och streamat hela det här evenemanget. Vad betyder det för er att vi är här och filmar åt er och dokumenterar ert evenemang? Alltså dels ger ni ju faktiskt det viktiga på ett sätt är att ni ger en bild av vad en ung människa idag i en bra skola och med ordentliga utmaningar kan göra. Det imponerar på alla, men det ger också hopp. För det är så vi tänker oss. Framtidens skola är ju mycket mer, inte någonting annat utan integrerad. Man gör saker som, och jag ska säga att ni har ju fått väldigt mycket beröm för det ni gör. Så att till och med husets tekniker pekar ju på att det här är i en klass som faktiskt är bättre än många av de proffs som vi annars möter. Så ni har fått väldigt mycket beröm. Men egentligen är det så att ni också visar upp framtidens lärande. Därför att ni har jobbat med det här före. Det här är en del av ert skolarbete. Det är inte någonting udda extra eller så. Och det tycker vi, det är precis så vi tänker. Ja, det är framtidens lärande. Det är så skolan ska vara. Så tack för er. Tack själv. Tack så hemskt mycket för att jag fick prata med dig. Då tar vi och avslutar dagens streaming här från Münchenbryggeriet. Vi tackar er som har kollat hemma och vi fortsätter med uppdatering på nätet. Tack.